tänkte jag visa lite påskägg edition. Men kanske inte den är lika snygg som den jag öppnade. Den låg i en sån här. Med en rosett så här. Så var det. Ja, jag köpte den på Lyko tror jag. Det är det här ritualmärket. Om man nu uttalar det rätt. Så här var den lådan. Och då fick man igen. Det börjar lukta, känner ni? Då är den... Det här är en... For dry skin handbalsam. Och så är det parfym. Och så är det sån här dusch skum, Charviel, milk and cherry blossom är lukten. Och sen så såg jag att de hade blå variant. Men den tror jag att jag tänkte på deras egna sida. Det var också sån här grej. Men där, jag hittade bättre öppning så jag behövde inte öppna själva recepten innan jag förstod hur man öppnar. Jag behövde bara dra av recepten i personen. Så. Här är den blåa produkterna. Då är det bodykräm. Och så är den Charviel. Jag vet inte om det är doften Holy Lotus. I alla fall. Och så är den. Och en body mist. Det är också väldigt gott. Kommer fler ägg i ett annat video. Så vi hörs i nästa video. Hej då!